P3. Här efter tre. Bombmannen får ny rättegång. Hans sambo var åklagarens älskarinna. Nu börjar rättegången mot de män som knivmördade en homosexuell i Göteborg. Homosexuella berättar om förföljelser och hot. Möt också efter tre Kersti Adams-Rej, kulturprogramledare i TV, Totta Näslund och så Hagge Geigert som firar 25 år som programteaterdirektör. Efter tre som till vissa delar sänds från Göteborg den här dagen. Den delen som sänder från Göteborg är undertecknad. Första plattan, en ny med Adelsson och Falk. Stilla faller snö från drivande moln och täcker allt grå omkring. Ingenting syns av sot och misär, världen verkar ny igen. Men i min själ där det bäst behövs faller ingen ny snö ner. Där ligger jorden svart och tung och tomma fält är allt jag ser. Livet var en blomstrande äng för oss, kärleken oändligt stor. Men nu ser jag i din blick att något är fel, fast du inte säger ett ord. Vitt är vitt och svart är svart, ingenting består utan en sanning som säger att det som kommer alltid går. När ska en man förlåta? Säg mig, när ska en man förstå att allt gick så fel är för mig en gåta? Säg mig, när blev det så? Visa mig ditt inre ikväll. Hellre en sanning som är kall som is än en lögn som bränner som eld. Du måste välja sida nu, fiende eller vän. Låt mig se den fallande snö, låt min mark bli vit igen. När ska man förlåta? Säg mig, när ska man förlåta? Så fel är för mig en gåta. Säg mig, när blev det så? När blev det så? Du måste välja sida nu, fiende eller vän. Låt mig se den fallande snön, låt min mark bli vit igen. När ska man förlåta? Säg mig, när ska man förstå att allt gick så fel är för mig en gåta? Säg mig, när blev det så? När ska en man förlåta? Säg mig, när ska en man förstå att allt gick så fel är för mig en gåta? Säg mig, när blev det så? När blev det så? När med Adelsson och Falk. När, jo, 9 minuter och 40 sekunder exakt nu är klockan över 15. När vi konstaterar att den livstidsdömde så kallade bombmannen ska få en ny rättegång. Det har Högsta domstolen slagit fast efter det att åklagaren i det så kallade brevbombsmålet befunnits jävig. Det var så att bombmannens sambo var åklagarens älskarinna. Bombmannen är dömd för att ha sprängt
en åklagarvilla i luften 1982, då dog en 18-årig pojke. Han är också dömd för utplaceringen av en bombväska 1983 hos Kronofogdemyndigheten i Nacka. Han var också misstänkt för att placerat ut bomben i skattehuset i februari 83, men friades av Svea hovrätt i det målet. Advokat Pelle Svensson, som för bombmannens talan, är det här en stor seger för dig och din klient? Hallå, hallå, Pelle Svensson. Ja, Pelle Svensson. Tyckte jag hörde lite grann, men tydligen har vi tappat bort honom. Pelle Svensson är alltså advokat för bombmannen som nu på grund av att åklagaren hade ett förhållande med bombmannens hustru har fått en ny rättegång i brevbombsmålet. Åklagaren och kvinnan har fört samtal som spelats in och som Pelle Svensson tillställt högsta domstolen. Bland annat säger åklagaren till kvinnan, det är bäst vi syr in honom så att du får det lugnt och skönt. Och det är det som nu högsta domstolen tagit fasta på. Och det blir alltså en ny rättegång. Det ska vi höra om Pelle Svensson hör mig nu. Tydligen inte. Någonstans på vägen mellan Göteborg och Sundsvall så är det något fel på linjen. Ska vi höra om vi möjligen har Örebro med oss istället på tråden då? Ja. Ja, då har vi. Hej Örebro. Hej Örebro. Du är än så länge inte Kerstin Adams Rejarna, så ja, och du är än så länge inte åklagad för några bombdåd. Nej. Nej, välkommen till oss. Tack. Vi byter tvärt ämne här, Kerstin. Det är tur att vi har dig. Ja, jag satt beredd. Ja, det var lyssnade och hörde. Det var nämligen så att ni hörde inte varandra, men bägge gick ut i luften. Jag misstänkte det. Sånt händer ibland. Det är kul med radio. Ja, blir det kul med tv då? Ja, det blir det faktiskt. Kerstin Adams Rej blir alltså ny kulturprogramledare i televisionen, i TV2, ikväll i Kulturjournalen. Betyder det här att du byter fot helt från mysig underhållning? Nej, vem har sagt det? Nej, jag frågar. Nej, det gör det inte. Jag har kvar mitt önskeprogram, Min Melodi, som går lördagar i P3 mellan 11 och 12. Det ena behöver inte förskjuta det andra. Absolut inte. Det släpper jag inte. Men det är din debut i kulturprogramsammanhang. Ja, det är det ju. Givetvis. Det är spännande. Jättekul. Det är väldigt roligt. Radiojobb, ja, du jobbar ju med en stor redaktion omkring det. Men normalt är ju radiojobb väldigt mycket en producent, en pratare och en tekniker. Och det är väldigt trevligt och det är lugnt och fint. Men nu får man plötsligt jobba med en stor redaktion med massor med folk. Och det är många människor involverade och allting ska klaffa. Men då är det ett lyft när det klaffar. Mm. Det får vi hoppas att det gör det då bättre än kontakten med Sundsvall. Jag vet att det har klaffat. Mm. För programmet är redan inspelat. Det är klart. Vad innehåller det? En väldigt fin intervju med Kjell Grede. Hans godafton Herr Wallenberg har premiär nästa lördag. Sen har vi ett intressant inslag som handlar om vad som händer i en kommun när man ska börja spara pengar. Kulturen kommer ofta i kläm nämligen. Mm. Och det är något som ganska många svenskar känner igen tror jag i deras hemkommun när man vill lägga ner bibliotek och sånt där. Mm. Och sen har vi ett inslag som jag tycker är väldigt fint som handlar om en konstnär som heter Björn Brusewitz som ställer ut här i Örebro. Han gör väldigt vackra teckningar. Och då har vi en väldigt duktig fotograf och en väldigt duktig reporter. Och de har gjort ett inslag som, ja, istället för att han pratar väldigt mycket så får man se tavlorna. Kerstin, vad har du själv för kulturell bakgrund? Jag är mycket kulturintresserad och har alltid varit. Framförallt läser jag oerhört mycket böcker. Vad då? Ja, allt. Och nu är det ju kanon, för nu slipper jag stå i kö på biblioteket för alla nya böcker. Nu får vi ju dem tillsända oss här på redaktionen. Och så åker jag tåg till och från Örebro, så jag har massor med tid att läsa. Det är jättekul. Det här programmet har ju kritiserats redan före premiären av olika skäl. Dels för den korta nyhetsformen som inte anses lämplig för att presentera kulturinslag på. Och sen då för att man hämtar dig från ett område som tydligen skrämmer många inom finkulturen. Mm. Vad säger du om det? Jag säger bara det att min strävan är att nå många tittare och jag är programledare. Programmet görs av en redaktion. Tror du till och med kanske att det är tvärtom mot vad vissa kritiker säger, att din breda popularitet kan dra tittare till kulturen som kanske inte skulle ha hamnat där annars? Man kan väl hoppas det. Det är väl vad jag hoppas. Då håller vi tummarna för det. Mm. Tack Kerstin, jag vet att vi nu har klart med kontakten med Sundsvall. Vi möter Pelle Svensson, advokaten till bombmannen, efter den här låten med Gary Moore. Mm.
give you all my faith. What more can I do? I'm walking by myself. I hope you understand. I just want to be your loving man. I said I'm walking by myself. I hope you understand. Walking by myself med Gary Moore. Ja, för Gary Moore hörde vi då Kersti Adams-Rey i Örebro, där hon spelat in TV:s Kulturjournalen som har premiär ikväll, med bland andra då Kjell Grede som gäst. Gäst för övrigt igår var han i Efter tre. Gäst just nu i vår telefon är advokat Pelle Svensson, och nu hör vi egentligen varann, Pelle, när vi ska tala om Bombmannen, som alltså får en ny rättegång. Och jag frågade dig om du betraktar det här, och han framförallt, kanske som en stor seger. Säkerheten och för rättsväsendets anseende att det blir en ny rättegång, för det är ju utomordentligt anmärkningsvärt att en chefsåklagare går i säng med den häktade sambo. Så får det ju inte vara. Och det innebär ju också då att den förundersökning som togs fram med den åklagaren som förundersökningsledare, den måste man ju anse också vara helt jävig, och därför har den gjorts om nu, och det har tagit helt år av arbete att göra om den, och nu blir det rättegång, en ny rättegång som startar på måndag. Borde inte redan den tidigare instansen ha insett det här? Ja, man tycker att det är konstigt, och det är ju väldigt jobbigt att driva såna här frågor och avslöja sånt här, därför att förre riksåklagare Magnus Sjöberg fick ju det här på sitt bord för granskning, och han vidtog inte ens en disciplinär åtgärd mot den här åklagaren som fortfarande är i tjänst, och även det är anmärkningsvärt. Betyder det här att bombmannen är oskyldig? Ja, det finns ett stort utrymme för att han kan vara oskyldig. Det är ju så då att när den här åklagarens villa sprängdes, så ansågs då Lars, som han kallas, ha motiv för att spränga den, och han hade även det tekniska kunnandet. Men en åklagare som uppträder på det här sättet, han måste ju ha skaffat sig många ovänner tidigare, för den moral han har visat här tyder på att han har skaffat sig många ovänner. Han var dessutom narkotikaåklagare och kan ha ovänner inom det gebitet. Så att döma någon bara för motivet och det tekniska kunnandet, det tycker jag är utomordentligt anmärkningsvärt att man har varit beredd att göra i Sverige. Du anklagar alltså åklagaren här indirekt för fler oegentligheter än den vi talat om nu? Det finns risk för att det kan vara på det sättet. Så man får inte säga då att Lars är den enda här som hade motivet att hämnas mot honom, och till exempel då att gå så långt som att spränga en villa. Det kan man ju inte tänka sig, men det har ju skett i det här fallet. Och det finns säkert en vid krets av motståndare och potentiella hämnare som har beredd att göra på det här sättet. Nu får ju Lars en ny prövning, och den prövningen blir mycket intressant, för där finns ett par alternativa gärningsmän som blev lurade på mycket större penningbelopp än vad Lars anser att han tappade i en affär som nu är nästan 10 år gammal. Och den som fick brevbomben var ju ledare för ett stort företag som gick i konkurs. Och där hade Lars satsat stora pengar. Men det finns flera som har satsat ändå mera. Och den som satsade det största beloppet, 3 gånger större belopp än Lars, är också kunnig på sprängämnen. Så det här blir verkligen en dynamitladdad rättegång, om du förstår hur jag menar. Ja, det var ju lämpligt ord. Du kommer att driva linjen att han är oskyldig där. Menar du att han är oskyldig till alla övriga brott som han också anklagats och i vissa fall dömt för? Ja, det står så här i den livstidsdom som han fick för att domstolen ansåg att han skulle ha sprängt åklagarvillan. Där står det så här att det finns inga vittnen som binder Lars vid brottet, och ingen teknisk bevisning som binder honom vid brottet. Men han hade ett starkt motiv, och han har redan tidigare genom en lagakraftvunnen dom befunnit sig övertygad om att med sprängning som metod hämnas på sina fiender. Och här menar då domstolen den gamla brevbombsdomen, där han fick då 4 år slutgiltigt. Och om han nu blir frikänd och det visar sig att den domen var felaktig, då är ju en av hörnstenarna i den senare livstidsdomen undanryckt också. Och då har vi fältet fritt för att även begära ny prövning i den rättegången. Och jag tycker det är anmärkningsvärt att man kan dömas bara på motiv att man har kunnande för att utföra en sprängning.
Rättssäkerheten borde kräva mycket mer i bevis innan man sätter någon på livstid. Bombmannen Lars hade under en längre period en livvakt vid namn Christer Pettersson, tidigare misstänkt för mordet på Olof Palme. Kommer Christer Pettersson att höras i den nya rättegången? Nej, jag tycker inte det finns skäl till det. Och just det här också gör ju att Lars har haft stränga restriktioner och han sitter ju nu på sjunde året av verkställighet och inte har fått några permissioner. Och det gör att han, det beror på att han var lite smittad när det gäller Christer Petterssons rättegång då när han var misstänkt för mordet på Olof Palme. För han var faktiskt Lars, eller som ni säger, bombmannens livvakt under en 6 månaders period en gång i tiden. Så de har haft samröre med varandra och det blev ju en mycket misstänksam sak i Palmemålet. Och om det här med mordet på Palme då skulle vara en hämnd även för Lars räkning. Vi har förgäves försökt få tala med bombmannen Lars, men fängelseledningen har sagt nej. Vet du hur han har tagit emot beskedet om att han får en ny rättegång? Ja, han är ju överlycklig därför att han har hela tiden hävdat att han är oskyldig. Och han tog mycket illa vid sig av att bli indragen även i Palmemålet, för han har alltid betraktat Olof Palme som en rättskaffens man och en person som kämpade både för rättssäkerhet och för människornas frihet. Tack, Pelle Svensson. Tack. Katarina, bara murar och aska kvar.